Hej, jag heter Eva Lilja och är ny på jobbet. Jag jobbar numera som VD för bolaget Marknad och näringsliv, eller Västerås Marknad och näringsliv AB, och som näringslivsdirektör för Västerås stad. Jättekul jobb med fantastiska utmaningar. Det här ska bli kul. Ja, vad med jag? Jag har jobbat i två tidigare kommuner. Det här är min tredje, men jag har en lång erfarenhet av att jobba både i privat näringsliv men också inom akademin. Jag har ju funnits på Mälardalens högskola till och från under min yrkesväg tidigare. Bor i Kvicksund, på rätt sida bron, det vill säga Västeråssidan. Gift, tre barn. När du går in i din nya roll nu då, vad kommer du att prioritera först? Ja, alltså det första nu, det är ju liksom att lära känna verksamheten. Jag har lovat mig själv att skynda långsamt, det vill säga att verkligen lyssna, prata och ta in tankar och idéer. Det är ju en verksamhet som till vissa delar är ganska ny. Bolaget i sig är en ombildning, men verksamheter som har funnits i många, många år. Så uppdraget primärt blir väl att jobba ihop den här gruppen så att vi får dra ännu mer nytta och nöja av varann i att vi just ligger i ett bolag tillsammans. Sen har jag den andra rollen som näringslivsdirektör, som är ju då att jobba mer strategiskt med näringslivs- och tillväxtfrågor för, ja, för kommunledningen. Och det är ju en del, nu är det ju att jobba fram ett näringslivsprogram som står främst på agendan. Och även där insupa det som redan har gjorts och tankarna som finns och sen komma med idéer, tankar om hur vi ska jobba framåt för att få fram ett bra dokument. Mm. Om du blickar framåt, något år framåt, vad har ni tagit för steg inom din verksamhet? Ja, vi ska åtminstone ha ett program framme. Det hoppas jag. Man ska ha respekt för de här processerna. Det kan låta långt med ett år, men det kanske jag har svårt att bedöma. Men många gånger så är det resan som är målet när man jobbar fram den här typen av dokument och bred förankring, mycket analyser och statistik i botten och så vidare. Så det tar tid. Sen har ju en organisation som är kommunen en beslutsgång som ju är som den är, och då tar saker viss tid. När det gäller bolaget så hoppas jag ju verkligen att vi har kunnat jobba ihop oss bättre, eller mera ska jag säga, inte bättre utan mera, och att vi tillsammans också tar steg i den riktningen hur vi ska se på besöksnäringen, marknadsföringen. Vi har ju även Expectrum som är en fantastiskt spännande verksamhet som jag är jättenyfiken på att lära mig mer om. Så att det är väl mer att se hur vi drar mer nytta och nöja av varandra, som jag sa, i den organiseringen.